nu. Tja hörni. Nej jag ska. Men hej. Hej guys. Det är mitt första videoklipp. Som jag lägger upp på YouTube då. Och jag kommer nog inte göra så många för jag skäms lite. Men så här. Jag vill inte få elaka kommentarer och så. Ja. Jag hoppas att ni inte gör några kommentarer. Det är ändå så som att bara 10. Jag tänkte inte göra så mycket smink. Fast det är faktiskt rätt. Inte för skryta, men jag är rätt bra på sminken. Ja. Men jag hoppas ni gillar min video eller YouTube-blogg. Så ja.